Om jag hinner ta hissen för det. Kolla här, tyvärr. Eller ja, den var ful förut. Den är fortfarande hydraulisk. Ja, gör det du. Plan 1. The Hydrowear. Hydrowear, alltså mjuk och fin styrning. Ja, det är Hydrowear. Hydrowear, alltså mjuk och fin. Entréplan. Vi tar en åktur till, tycker jag. Det är Hydrowear. En åktur till försäljaren. Det är Amsled som moderniserat den. Det har förut en DV-hiss här. Valla filmarna också. Nu tar vi en cabbjuv här uppe innan vi åker ner. Ny fin korg. Den gamla var ganska ful faktiskt, det kan jag erkänna. Ska se om dörrknappen funkar. Jag kan väl se att det är nya knappar på den här hissen. Nu ska vi se här att det är Hydrowear styrning. Bland annat kan vi se det här, mjuka stoppet. Den går lite en traction hiss. Ja. Vad säger vi, Adde? That's it.